Det är ingen brist på kacklacker här på Fidjö eller larver i gamla palmträd. Så att jag tänkte att vi har haft lite svårt att hitta mat, så då tänkte jag att vi kan gå över på kacklacker och larver en stund. Haha. Men det är överallt här. De går steka. De går också fritera med olja. Kacklackarna går samma sak med. Det går ju att äta dem rå, men jag föredrar att de är död. Vad är det där för något? Kacklacka, kan jag ha den? Nej, jag avstår, tack. Ska du äta den eller? Kan jag göra. Gott eller? Ja. Vad smakar det? Kokos. Kokos? Allt smakar kokos på den här. Smakar kackelacka kokos? Ja, den gjorde det. Ja, det måste ha varit en väldigt god kackelacka. Ja. Matsituationen just nu är kass alltså. Men jag är lite så här skeptisk mot att äta larver och kackelacker och liknande. Tills jag inte är på svältnivå så undviker jag det.